Nu såg jag valet och kvalet här, om jag verkligen ska åka Monster runt idag. Det kunde vara en kul grej faktiskt, att jag har haft två spelningar idag och det gick jättebra. Det är så fridfullt här uppe på fyrgården här, en häst där som... En vit häst där och sen har jag en annan häst där borta. Det är ett väldigt skönt ställe som det var. Det susar skönt i träden också. Ja, det är väldigt skönt att passa på. Det var en överraskning att åka Monster runt idag faktiskt, att det var roligt. Så att... Ja, jag kan väl göra så här och sluta med en fin liten häst. Det gula huset där var jag och spelade förut. Det var, jag minns att var en gång så var det nog ett 70 eller 75-årskalas där som vi spelade då, kommer jag ihåg. Då hade jag med mig, det sa jag på sommartid också. Men det var en vintertid, kommer jag ihåg, så det var så där kallt och så där. Och då hade jag en elwheel med mig på släpet då, som jag rullade in, där hade hjul på i den. Så det var roligt. Men det var då det var för flera år sedan. Så att det är väldigt skön miljö här faktiskt. Fint här. Vad fint med hästarna. Jättefint. Stannar lite längre ner. Det är många hästar här. Det är flera stycken här borta så här. En, två, tre, fyra, fem, sju, åtta hästar minst. Och där borta andra så det var två. Trevligt att få se lite hästar också. Ja. Jag ska ta fortsätta ner här vid backen då. Jag här ser man det där huset här där vi var spelade förut. Det var jättetrevligt. Min turdag idag. 13 stycken sådana här. Kanadagäss tror jag det är. Så man kan få ett par med. Sen är fin vi också över sjön, Hannessjön. Vi går åka ner till vattnet här. Jag ska ta åka till andra sidan sjön där. Till det här grundsand. Bara alltså. Se hur det går för de här nu. Om de tänker flyga iväg eller om de ska vara kvar. Jag vill inte skrämma iväg dem med mopeden. Jag ska ta backa upp här lite försiktigt. De får gärna vara kvar om de vill. Kanske båda beta kanske. Ja, mumsa på. Gå in. Jag ska ta backa försiktigt så att jag skrämmer dem. Ja, då åkte jag en genväg här nu då. Rotcentrum är åt det hållet där nu då. Så att jag ska svänga höger här då. Vid den här bron så att då. Så kommer jag sen att svänga av. Det kommer en klyka här borta då. Så går Sveg så där och sen Klitten åt det hållet. Och jag ska gå mot Klitten till fast jag ska sen svänga av. Ja, det var här på att de, den här klykan här liksom. Där vägen går till vänster här då. Där ser vi på skylten att. Då åker man sådär, kolla, Sveg till vänster, Lilla Dal och så Klitten till höger där och så att det, ja, det är Norvadalen också här, och sen till Högtåligs Fäbboden. Så att jag ska åka åt det här hålet där och så ska jag svänga upp på den vägen till höger där ska jag. Jag ska stanna till här bara och ta, i och med att jag tycker så trevliga skogsstigar här, de här man ser som de som går precis här.
Jag kom på att tänka på Trollskogen, som man kallar den, naturreservatet i Haverdal. Jag var, när jag var yngre då. Det var så kringelkrok. Det var så fint och trädande där och ting sånt. Ja, jag vet inte var alla stigarna går någonstans. Men jag ska rätt fram där nu då, så syns vi där fram. Så. Då är det här då. Så. Det här hopptornet här. Jag vet inte hur högt det kan vara, om det kan vara 10 meter eller vad det är. Och sen, där, jag tror man har någon flotte där också nu. Den var inte där förut, jag var sist. Där borta ser vi Hyckeberg där borta. Det är fint. Och där är en slogbord där borta också. Där. Han spelar fotboll också. Kanske basket också. Jag vet inte. Det sitter så, en sån här basketgrej där borta. Sen där, jag har lite bord och sånt där också. Och sånt där, och så vidare. Så jag var på andra sidan. Där borta vid de här stugorna. Fast upp i backen då. På höjden där på Vajadals. Så jag kunde se ut över precis här då. Rätt ute för sjön. Fast jag såg inte just hitåt då kanske så mycket. Det är väldigt fint här, man ser mot bergen där. Så att jag åkte mycket kanonvägen där som går här från liksom, ja, Näset. Och så kanonvägen går liksom där liksom i så fotstämt mot så där. Ja, jag fick lov att helt enkelt ta bort några videor gjorde jag då. När jag gjorde sån här rensning då, så var det mer än 1 gigabyte till och med förut och innan jag började spela in. Och sen har jag tagit bort några videor som jag bara spar kanske ett par stycken där då som jag spelade in idag. Ja, verkligen. Jag ser hur länge batteriet räcker, det hänger på det också då, så jag har inte så mycket. Jag har inte så mycket batteri kvar nu, så att jag skulle ha haft med mig en powerbank egentligen då. Så att tjusigt grönt räcker den. Ja, men då har vi sett det här också då. Vad trevligt. Jag har varit tillbaka här igen. Badvägen heter den där som går runt här. Och där borta har vi de här skyltarna igen där. Man ser där Sveg och Liljedal så. Nu ska jag åka åt det hållet där då. Så att jag skulle få med den här svampen tänkte jag. Ja, den ser ut sådär i alla fall. Det var en massa svampar som är på, ja, så, jag vet inte vad de heter alla. Jag har inte sett om kantareller, för det skulle vara kul att plocka till. Ska vi göra en kantarellstuvning, ska jag gå till göra. Ja, får se om jag har en sån tur. Annars var jag vill köpa kantareller eller champignon eller vad det nu blir. Så att något av det blir det säkert. Ja, nej, jo, fast jag har ju torkade trattkantareller har jag ju. Ja, men det kan bli svampstuvning i alla fall. Så att det inte blir just gula kantareller. Så att, ja, får se. Ja, men då ska jag åka vidare så här. Jag vände vid rotcentrum där nere för att åka den här vägen mot över, så att man fick en rolig överraskning. En solros här faktiskt, det var roligt. Det var kul att fixa en sån här. Sen ser det ut att vara en liten solros på G här bredvid. Där. Det kan nog vara en som är på gång där, ska bli. Så att det var en massa andra fina blommor här också. Det var de här. Så jag vet inte vad de heter. Där är något som. Men. Där. De här växte jättemånga borta i Brittgården där. Då ser jag. Här. Sån här asfaltsmaskin där. Jag har sorterat vägen där borta så fint. En väg som jag åkte mycket för och så där då. Det var nästan att det var folk där borta som bodde där som jag var hos mycket för och så. Så att, och sen hade vi en ungdomsgård där bort över där. Så att, men tiden har förändrats så jag tiden var gått. Jag och så där, släkten kommer, släkten går. Så att, och, ja, det händer mycket med tidens ja, gång om man ser så. Så att, ja. Som sagt, vi kan avsluta med den fina solrosen här då. Så att den var ju tjusig. Så att ha det bäst. Måste passa på att få lite mer av den här vin också här, när man ser bergen här i bakgrunden här, det tycker jag är snyggt. Nu vet inte jag när batteriet ger upp. Här borta kommer jag till ett vägskäl här, eller så här, vägen delar sig så liksom som på andra stället. Så jag kommer vid holen här nu då. Det är två höbollar där. Fint att se dem också där, och där är flera borta, så ser jag nu.
Heter Rönnbärsträdet är så fint också här. Vi kom därifrån då så. Här kan vi då se. Här ser vi då klykan här och så den där vägen delar sig. Så skylten där då man kan se. Här går man. Så att här bortöver så har vi då där. Pickar eller då ska jag åka mot nu då. Så att det är 3 kilometer dit. Så ska jag åka åt det där hållet. Sen åker jag en väg då, så jag ska inte ta Storbrosbacke. För jag har ju då sänkt av här från den här stora vägen som får, den går ner här till vänster då. Ner mot Storbrosbacke. Så det blir en T-korsning där då. Så att åker man höger där så kommer man till rot igen där. Och svänger över bron som vi kom innan då. Då kan man då åka mot Monsta igen och svänga åt det hållet. Och sen upp mot ja, Håsen och så vidare. Så att det var lite traktorer här och sånt. Här då på Storbrottskrönet här då och sånt. Alltså Storbrott här, Storbrott. Jag skyllte den där. Nu är det inte mycket kvar minnet alltså. Så här ser det ut när man står här vid kanten då. Det är liksom stup här då om man säger så. Man får vara försiktiga. Ja, det får låta mig där. Att jag ska komma med det här också bara så att jag ska fortsätta ner åt det hållet. Ja, jag var dags att tanka lite också då. Måste man också göra som sagt om. Här var jag hemma här igen. Sen kommer jag och sitter och pratar med grannen här och så att